Klockan två, skytten! Linje! Skytten i höjden! Repetera! En rök klar! Jag kastar rök! Rök kommer! Växelvis! Växelvis bakåt! Andra underkörde, första börjar! Magasin! Abra bakåt! Ett ställ igen! Blixtlås! Blixtlås! Höger! Höger! Skyttevik och vänster! Skyttevik och vänster! Passerar! Du sist! Magasin! Du sist! Linje! Passerar! Linje! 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 Eldsäljar! Ansatsvis bakåt! Ansatsvis bakåt! Andra gång understadier! Första bakåt! Andra gång understad! Första framåt bakåt! Andra bakåt! Bakåt! Ett ställgör! Klar! Klar! Bakåt! Andra bakåt! Eldställningar! Eldställningar! I diket eldställningar! Klar!
Magasin, jag täcker. Magasin. Klocka 12! Klocka 12, jag pekar! Klocka 12, jag pekar! Klocka 12! Utgångspunkten för måla ljuset. Vänster! Vänster, skogsbrynet! Höger, en höjd! Höger, höjden! Höjden! Höger! Armskaderapport från flankerna! Armskaderapport från flankerna! Magazine!